Ja, hej. Det vi ska prata om idag i den här lektionen, det är I/O eller input och output, eller IO som man säger ibland. Och vad är det för någonting? Ja, det är in- och utmatning från datorn, men även om man kanske tänker på det som sladdar som leder ut utanför själva datorlådan, så egentligen så handlar det om allting som inte är processorn och primärminnet. Till exempel diskar och SSD:er. Det är in- och utmatning av saker, av data. Och om ni kommer ihåg hur en dator brukar vara uppbyggd, så ska vi titta på den här bilden ur kursboken. Den här känner ni igen kanske, att vi har processorn här med någon form av minnescontroller. Vi har cache och vi har primärminne. Det är på något vis hjärtat i datorn. Sen har vi ett antal bussar, och är det en vanlig PC-dator så har vi någon PCI Express-buss här. Och grafikkort av något slag som är kopplat till en monitor. Vi har någon form av disk eller sekundär minneskontroller, ska jag säga. Nu står det IDE här, det är lite ute, nu heter det SATA till exempel. SCSI eller vad det nu är man har för någonting. Det finns ett antal olika tekniker för att koppla upp diskar och sekundärminne. Vi har också, ja, ni ser att det är en lite gammal bild här egentligen, även om boken är från 2018 här, att parallellportar och serieportar är lite ute numera. Däremot så har vi tangentbord, och expansionsbussen kan vara en USB-buss då. Notera de här bryggorna också, som bryggar emellan olika bussar. Hur fungerar det med IO då? Jo, det man brukar göra är att man mappar in IO-enheterna i minnesrymden. De sitter ju egentligen, som vi har sett tidigare, på minnesbussen. Så på samma sätt som man kan komma åt adresser i primärminnet, fysiska minnet, så kan man komma åt IO-enheten. Man lägger ut en adress på adressbussen, och sen är det rätt sak då som känner igen att det här är min plats, eller det här är jag som vi pratar med. Och då har man kan kalla den deviceport, som innehåller ett antal register på kanske fyra efterföljande minnesadresser eller någonting sånt. Man har ett statusregister som anger om devicen är busy eller data ready. Finns det data att läsa? Eller om det är fel någonstans. Det finns ett kontrollregister som man kan skriva till för att ge kommandon. Och sen finns det två dataregister för data in till devicet och data ut från devicet. Även om man kanske brukar kalla dem tvärtom. Data in är till CPUn och data out är från CPUn. De där portarna sitter inte på själva mätenheten eller vad det nu är som är den här IO-enheten, utan det sitter en controller där. Alltså en styrkrets av något slag. Och det är den som får de här kommandorna från bussen som man har skrivit till kontrollregistret eller styrregistret. Och den utför då de saker som devicet ska göra. Och sen har vi ju devicet självt också som sitter utanför kontrollen, ska vi säga. Och bland traditionella device som finns, det är ju diskdriver och numera SSD:er, tangentbord, möss och så vidare. Sen kan man göra helt andra saker också. Om det här är en styrdator i en bil, ja, då kanske bränslesystemet, man styr hur mycket bränsle som ska skickas in i motorn. Det är en IO-device. Och är det ett flygplan så kanske den har roderytor som ska röras. Och det finns en historia om när man monterade en apa för ett djurförsök, ett medicinskt experiment. Och det gick ungefär så dåligt som man kan förvänta sig.
Hur går det här till då sen? Vi kan ju skriva till register och vi kan läsa dem. Men när ska vi skriva till registren, de här kontrollregistren? När ska vi få kolla det här statusregistret som anger om det finns data att läsa och när ska vi läsa? Ja, då finns det ett antal olika sätt som operativsystemet kan göra det här på. Och det sämsta sättet, det är busy-wait eller polling. CPUn kollar hela tiden. Säg att vi ska hämta data från en disk. Ja, då skriver CPUn till styrregistret på den här enheten, kontrollregistret. Och ligger sen och kollar statusregistret. Har datat kommit än? Nej. Har datat kommit än? Nej. Har datat kommit än? Nej. Tills det till slut har kommit. Och då så hämtar det. Så kan man göra om det är absolut nödvändigt att hantera data direkt när det kommer. Men annars är det ju väldigt ineffektivt att göra så. En disk och de flesta mätenheter och möss och tangentbord är enormt mycket långsammare än processorn. Så processorn kommer att göra miljoner och kanske miljarder sådana här tester innan data kommer och finns tillgängligt. Så det är väldigt dumt att göra så. Och dessutom kan ju processorn inte göra någonting annat. Så vi är låsta till att bara vänta på den här enda IO, det här enda IO-deviceet som vi håller på att vänta på nu. Ett bättre sätt för operativsystemet och processorn att hantera in- och utmatning, det är med hjälp av interrupts, eller avbrott som man säger på svenska. Istället för busy waiting så kan deviceet hårdvarumässigt avbryta vad CPUn gör när den känner sig klar med någonting. Så det man gör är att processorn kommenderar deviceet att nu ska du göra det här och det här, och sen kan processorn gå iväg och göra någonting helt annat. Och deviceet jobbar, och när det är klart så skickar det ett sånt här avbrott. Och ni kommer ihåg att avbrott, det sladdar på kretskortet som gör att processorn hoppar till en adress. Så det är ingenting man behöver ligga och polla med busy wait. Och vad händer då på interrupten? Jo, då får ju man hoppa till någon form av interrupt-hanteringsrutin. Kolla vilket device det var som gjorde det här. Och om det nu var så att man skulle hämta data från till exempel en disk, ja, då får man göra det. Och så kan man starta nästa operation för det deviceet. En ännu bättre metod än bara interrupt, det är DMA, alltså direkt minnesaccess. Operativsystemet, processorn, säger åt deviceet att ja, läs data och lägg det sen på den här adressen i minnet. Det kräver ju då att deviceet är ganska avancerat. Det ska ha möjlighet att göra det här. Det är inte bara ett statusregister som man kan läsa, eller en dataport som man kan läsa, utan deviceet kan gå ut på minnesbussen och skriva direkt i minnet. Då, efter att processorn har kommenderat deviceet att göra vad det ska, ja, då behöver processorn inte göra någonting mer. Och operativsystemet behöver inte heller göra någonting förrän det så småningom får ett meddelande om att nu är överföringen klar. Nu finns data tillgängligt i minnet. För när allt är klart då, så ja, då kan man göra ett interrupt. Inte när datat finns och kan hämtas, utan när data redan är placerat i minnet och klart. Sen finns det en ännu bättre metod. Devicen, kontrollenheterna ska jag säga, kontrollen för devicen, om det är en disk eller vad det är ju egentligen en hel liten dator. Och vad kan den göra? Jo, om man lägger en lista i primärminnet, processorn och operativsystemet lägger en lista i primärminnet med saker som ska läsas från disken. Och så kan deviceet självt läsa det där. Alltså kontrollen kan själv läsa den här listan. Den säger att jaha, jag ska hämta det här, och så gör den det. Och
lägger det i minnet med DMA. Och sen istället för att behöva störa processorn så tar den bara nästa item, nästa sak i listan. Ja, nu ska jag hämta det här blocket. Och så gör den det med DMA direkt till minnet. Och så betar den av den där listan så att deviceet gör en hel serie operationer som processorn inte behöver vara inblandad i. Vi ska nämna skillnaden mellan block device och character device. Ett block device är någonting där man läser hela klumpar av data, alltså block. En disk eller SSD är ju typiskt så. Man läser och skriver hela pages eller diskblock. Medan character device, ja, då är det ett tecken i taget. Och till exempel så kan vi då ha möss och tangentbord. De levererar ju inte hela block med data, utan de levererar ett tecken i taget. Och även om man skulle kunna samla ihop till ett helt block med data så vill man inte göra det. För man vill ju att operativsystemet ska få tangentnedtryckningarna så fort som möjligt. Vi ska också nämna det här med buffring och cachning. Det har vi sagt många gånger tidigare. Att när operativsystemet får ett read-anrop från ett program för att läsa från en fil, ja, då börjar det med att kolla att har den redan läst den filen tidigare så att den ligger i en buffert i primärminnet. Ja, i så fall behöver den inte gå ut på den här bussen och prata med några device controllers alls, utan den bara tar datat direkt från primärminnet. Om den inte finns i primärminnet, ja, då måste den hämta in från deviceet som vi pratade om då, och lägga i en buffert och sen jobba vidare med det. Det är också så att man gör inte så att man lägger datat som kommer från disken eller vad det nu är man läser ifrån direkt i användarprocessens minne. Att när jag i mitt användarprogram anropar read och skickar med en pekare till den plats där datat ska hamna, ja, då har det mellanlandat i operativsystemets buffertar först. Och samma sak med write. Det är inte så att man tar datat direkt där man skickar med en pekare till data till write-anropet. Det är inte så att man tar det datat direkt och skriver det till disken, utan först så läggs det en buffert i operativsystemet. Och sen så skrivs det ut till disken. Och använder man STDIO-paketet i C eller motsvarande i andra programmeringsspråk, och då finns det en buffert till i STDIO-paketet. Om jag skriver någonting med fprintf eller putc till en fil så skickas inte det ut direkt, utan det läggs i en buffert i STDIO-paketet. När den bufferten är full, då görs ett write-anrop som ju då gör att datat kopieras till operativsystemets buffer. Och sen, därefter någon gång, så skrivs det till det riktiga deviceet. Så att vi har ett antal kopior, ett antal buffertar där datat ligger. Då kan man ju fundera lite på hur gör man då när man gör en ändring i någonting av de här buffertarna. Säg att ett program skriver. Ja, om vi ändrar innehållet i en fil, för vi skriver till filen, ja, då bör ju operativsystemet förstås ändra sin buffert i primärminnet. Men ska den skriva till filen också? Och man kan ju tänka sig att man gör som så att man skriver till alla kopior. Man ändrar både i bufferten i primärminnet. Det måste vi göra, för att sen när vi läser nästa gång så är det därifrån vi läser. Det är ju buffert i primärminnet. Och vi kan skriva till disken också. Men det där blir ju, även om det är bra för att skulle datorn krascha så har vi fått ut saker på disken. Det kallas write-through policy. Men det blir ju långsamt, för att för varje ändring i någon fil så måste vi faktiskt skriva på disken. Så att det man har numera är det vi kallar write-back. Att vi skriver bara till bufferten i primärminnet och sen lite senare så skriver saker ut på disk. Det är ju därför som om man kör på Windows och ska plocka bort sin USB-sticka så
måste man inte bara dra ut den ur datorn, utan man måste klicka på, vad heter det, ta bort hårdvara säkert eller något sånt där. Det är för att buffertar ska kunna flushas ut till den här den riktiga hårdvaran. Och sista saken jag ska nämna, det är device drivers. Det är alltså program skulle du kunna kalla det, programmoduler som man laddar in i operativsystemet för att det ska kunna hantera olika typer av hårdvara. Vi är ju kanske ganska bekanta med drivrutiner för grafikkort. Och en del saker finns inbyggt redan i operativsystemet. Att har vi ett vanligt tangentbord så behövs ingen särskild drivrutin för det, om det inte är ett väldigt speciellt gamertangentbord. Men mer avancerade saker som till exempel avancerade grafikkort, då behöver man en särskild drivrutin som kommer ofta från tillverkaren. Och de här drivrutinerna, de brukar laddas in som moduler, för att det går inte att ha dem som en fast del av operativsystemet. För att tänk om jag använder ett annat grafikkort. Ja, det var lite översikt om in- och utmatning.